Daniel Bång, yes. Äntligen tillbaka. Ja, jävligt skönt. Jag har varit borta ett tag här nu och ja, jag är ruskigt spelsugen att komma tillbaka, så det är jävligt skönt. Berätta lite vad som hände med skadan. Ja, det var Djurgårdsmatchen där på uppvärmningen som jag vet inte vad som hände, men tydligen så bröt jag ett ben i handen och har borta nu 3 veckor, så ska bli ruskigt skönt att komma tillbaka. Hur är det att stå vid sidan av och se laget både genom vinster och förluster? Ja, det är hemskt alltså. Det är det värsta jag vet. Det är, när man spelar så tänker man inte, men när man står på sidan och ser att man är, alltså jag är så nervrak på sidan, det är, här är hemskt alltså. Men nu är det dags för en liten comeback då imorgon. Vad tror du om matchen? Alltså, det är en tuff match. Luleå är med i toppen och vi måste spela på topp för att kunna slå dem då. Och det har sett bra ut på träningarna här och så. Vi går in med inställningen med att vi ska vinna matchen och hoppas att vi gör också. Det du har sett från sidan, vad tycker du om spelet? Det har varit både bra och dåligt. Vissa perioder och vissa matcher har vi spelat jättebra, bästa matchen vi gjort i år då. Och vissa matcher har varit sämre, så vi har blandat och gett. Vad är det som skiljer, tycker du, från att vara några placeringar upp på slutspel eller inte kval så att säga, till att ligga där vi ligger? Mm, ja, det är jättesmå marginaler. Det är små saker som avgör varje match då. Vi har haft några uddamålsförluster och så. Jag hatar att säga att man har varit med i en match, men det har vi varit. Och vi tycker vi har tappat på små marginaler, har vi tappat vissa matcher. Så vi kan väl säga att vi har haft otur. Du är en av elitseriedebutanterna. Hur tycker du tempot har känts? Ja, nu har vi inte spelat så många matcher. Jag spelade 4 matcher innan Djurgården där. Och det är klart, det är lite högre tempo. Alla spelarna är skickligare. Och ja, det går lite snabbare. Det är det som skiljer liksom. Men du känner själv att du är med där liksom? Ja, det hoppas jag i alla fall. Det känns som det.